God morgon och välkomna till fredagssoffan. Denna sista dag i maj 2013. Jag tittar ut på en vänlig grönska utanför fönstren. Den sipprar in även här i stadshuset. Gästen här dagen i soffan är Sten Anders Jörne från Tekniska förvaltningen. Vår stadsträdgårdsmästare. Därav liknelsen med grönska. Ja. Särskilt aktuell den här veckan för att vi har tagit det efterlängtade första spadtaget till den nya lekplatsen i Stadsparken. Ja. Och vi har också firat månadens lekplats, ja. Lilla Ekarängen. Vi kommer tillbaka till det om en liten stund. Men först, Sten Anders, varför är det så viktigt med parker och gröna områden i en stad? Ja, man kan väl säga att utan det så tror jag inte att folk vill bo i staden. Utan det måste vara grönska och ja, en stad ska ju innehålla mycket, va? Den ska innehålla bilar, den ska innehålla hus, den ska innehålla grönska. För att, och är det ingen grönska så tror jag inte att folk vill bo där. Mm. Jag har ett exempel som de alltid pratar om, och det är New York, som de brukar fråga: var tror ni att de dyraste lägenheterna finns? Ja, det är klart, det är runt Central Park. Ja. Det är där alla vill bo, va? Och jag var på en var på gatukontorsdagarna här, som var i Skövde, och där var en och berättade att New York hade gjort en uträkning på detta, att om de skulle bebygga det området, Central Park, så hade det varit en ren förlustaffär för staden. Ja. För att alla hade flyttat. Ja. Har vi, hur många parker finns det i Borås? Hur står vi oss i förhållande, inte till New York, men kanske i förhållande till andra svenska städer? Nej, vi står oss ganska bra, tycker jag. Ja. Exakt hur många är svårt att säga vad man räknar som park, men grönområden, så har vi ju det. Och finns ju faktiskt nära för de flesta. Mm. Och vi har ju fina parker som ligger centralt. Och Stadsparken och Annelundsparken och Hamnaparken är ju de tre spjutspetsarna, kan man ju säga. Mm. Mm. Du har jobbat i Borås stad i snart i 7 år, berättar du? Jag har gått 7 år, ja. Ja. Mm. Vad tycker du, vad var den största utmaningen när du kom hit, och vad tycker du har förändrat genom de här åren eller jobbat extra med, eller vad brinner du lite extra för när det gäller parkfrågor? Ja, jag tycker väl utmaningen var väl att komma naturligtvis ifrån en liten stad som Oskarshamn, som de sa själv, och i Borås då, det är klart det är en enorm skillnad. Ja. Och utmaningen var ju att få fram det gröna, få fram lekplatser, och det tycker jag nog att politiska skaran tycker jag arbetar för. Ja. Ja. I vision Borås 2025, så är ju ett av de viktiga, eller ett av målområdena, just mötesplatser. Ja, där precis. Spelar ju parken en väldigt stor roll. Ja, men naturligtvis. Mm. Om vi pratar lite om Stadsparken särskilt. Ja. Den har väl alla boråsare en relation till, tror jag. Ja, jag också. På ett eller annat sätt. Du också. Ja. Boråsifierat. Ja. Det kommer hända en hel del där under, har hänt och kommer att hända. Du kan väl berätta lite om det. Ja, vi har ju under några år det pågått det här med orangeriet, och det hoppas vi ska bli verklighet. Även så har det ju diskuterats med isbana som fanns på Stora torget, och den kommer helt enkelt ligga där inne, och även en scen kommer att byggas, och har det mer isbana, dansbana och scen då. Mm. Ja. Dansbana kommer också att byggas. Ja. Ja. Och orangeriet, byggnaden blir ju ganska spektakulär. Det är en glas, rund glasbyggnad. Mm. Det är en rund glasbyggnad, kan man säga, med mörkt träinslag. Mm. Som Gert Wingårds arkitekt har ritat. Så det är ju verklig klass på det. Ja. Men innan vi ser ett orangeri så kommer vi ju få en ny lekplats också. Ja. Mm. Första spadtaget togs
i onsdags. Ja. Och nu har ni satt igång förmodligen. Kan du berätta lite om vad som kommer att möta barnen framförallt då? För det är väl de som väntar mest, kan tänka mig. Ja, nej, den kommer att bli väldigt fin och jag skulle vilja säga att det är den Sveriges finaste. Ja. Och det är klart att den innehåller allt. Den kommer givetvis vara tillgänglighetsanpassad. Mjukt underlag, där kommer innehålla vatten, där kommer vara interaktiv lek. Så att den innehåller allt. Det kommer även vara den här linbanan som alla pratar om. Den kommer också komma dit. Mm. Och de har redan börjat nu. Där är ju en byggarbetsplats nu. Ja. Så att fällde alla träden. Jag gick förbi precis. Och, så att den blir verkligen fin. Ja. När, ungefär när kommer den in? Ja, det är det som jag hoppas att det blir inom närtid. Ja. Att det blir, man säger, kanske 5, 6, 7, 8 veckor. Ja. Det är svårt att säga. Ja, jag förstår. Men vi hoppas ju verkligen att det ska bli så fort som möjligt. Mm. Och jag vet att de som är där och jobbar, att det är duktiga killar. Så att det kommer bli jättebra. Ja, vi får veta när det blir dags också. Jajamän. Naturligtvis. Det lär vi märka av. En lite mindre lekplats då. Lilla Ekarängen som ni hade uppmärksammade i veckan. Vad gjorde ni där och vad är tanken med den här månadens lekplats? Tanken är ju att få ut att vi har faktiskt lekplats och plocka dit barn och visa upp det här. Det är Läkarängens lekplats, det är ju den enda där vi har en riktig interaktiv lekbåge. Mm. Och jag pratade med de som var där, de här förskolefröknarna då, att det är dit barnen rusar. Ja. Den är ju lite lustig faktiskt och lekplatsen är ju väldigt fin. Mm. Populärt kan jag tänka, men ni bjöd på glass. Och ja, och en clown hade vi också. Ja. Mm. Kalle, jag såg någonstans det här med alltså, platser, lekplatser, aktivitetsplats och liknande. Det är, jag kan tänka mig att det är, man breddar det här begreppet lite nu mer, är det inte så? Jo, man gör ju det. Mm. Jag var ju på konferens i Stockholm och pratade och alla säger ju det. Malmö, och Köpenhamn och Borås var faktiskt de tre som stack ut. Ja. Och det är ju det att man säger en 12-åring idag, han kanske inte säger ska vi gå till lekplatsen. Utan det är lite sådär, utan de vill ju vara lite med också. Då blir det ju mer aktivitet då. Det är mer aktivitetsplatser idag. Det är inte bara att gå upp och så åka rutschkana upp, utan där är en mer med det. Alltså. Avslutningsvis, vad på gång under sommaren mer? Jag vet att det finns ett digert parkprogram. Ja, vi har lite vandringar och vi ska ju ha en biovandring där min företrädare ska prata. Sen längre fram i augusti så går ju Hasse Persson och jag en stadsvandring också. Och då brukar jag ha väldigt mycket folk. Ja. Mm. Fokuserar ni på skulpturer och blommor då? Eller stadsmiljö. Stadsmiljö. Ja, så vi diskuterar ju, vi har lite sån här utbyte där vi trakasserar varandra lite grann och det är väldigt roligt. Mm. Mm. Kan jag tänka mig. ja, avslutningsvis. Den frågan får du väl miljoner gånger kan jag tänka mig, men vilken är din favoritpark i Borås? Ja, det är ganska lätt för min del faktiskt. Ja. Det är ju Stadsparken utan tvekan. Det är så? Ja, jag är ju en stadsmänniska liksom. Ja. Och, ja, jag tycker den är Den är fantastisk. Bäst. Och blir ännu bättre då? Den blir ännu bättre. Den blir ännu bättre. Ja. Mm. Tack för att du kom hit, Sten Anders. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.